Tjenare YouTube, välkomna tillbaka till en ny fucking video här på G. Idag är det blåvitt mot AIK, vi ska reagera på den förmodligen. Om det går som planerat. Premiär idag, Allsvenskan, here we come. SM-guld, SM-guld, SM-guld. I år blir det guld. Som sagt, jag tippar oss som stor favorit med det här laget vi har om. Vi har vet inte laguppställningen, alltså kolla den. Så hörs vi när jag har läckt in den här videon eller något. Vi hörs snart, tjaka, bläm. Så nu börjar matchen om några minuter. Jag tror på vinst. Jag ser inget resultat. För när jag ser resultat så blir det motsatt en stort bokstavligen. Jag tror på vinst bara den när jag säger, så hoppas vi på det. Kom igen Blåvitt! Vi ska vinna SM-guld! Kom igen Blåvitt, nu kör vi. Jag uppdaterar så fort det händer något, peace. Ja, nu börjar matchen vilka sekunder som helst. När som helst, nu har de springit in på plan. Och när vi kastar våra troma glas! Nu kör vi Blåvitt. Premiär. Nu kör vi, kom igen nu Blåvitt. Laguppställningen, ingen Hamsik från start idag tyvärr. Ja, det är en bra laguppställning i alla fall. Ja, nu kör vi. Kom igen nu Blåvitt. Nu har matchen börjat. Nu är det premiär i Allsvenskan för Blåvitt, hemmapremiären. Så vi får vi hoppas på vinst som jag sa vad jag tror. Vi hörs när händer någonting. Vänta, det blir ett läge här för AIK. Bort med bollen! Så ja. Ja, vi hörs, peace. Nu kan vi se vad som händer. Ja då! Så ja! Fan vad gött det är! 1-0! Så jävla gött! England Ives! Fan vad gött! Fan vad gött det är! Så jävla gött! En råtta svart och gött! Fy fan vad han är ful! En råtta svart! En råtta gul! En råtta svart och gött! Fy fan vad han är ful! Det är så fortfarande ett land mellan... vad heter det? Göteborg AIK, jag är så jävla hesig, jag har sjungit som fan här. Så, änglarna är bäst, änglarna, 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 HV. Så jävla gött jag tror fortfarande. Ja, fortfarande 1-0 till Göteborg. Det är fantastiskt gött, vi leder med mot de här jävla AIK-erna. Ja, vi hörs när du kommer in nästa mål eller något, peace. Fortfarande 1-0 i blåvitt AIK. Nu då? Ja då! Fan vad gött! 2-0! Fan vad gött! Änglarna är bäst! Änglarna! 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 HV! Håller på änglarna! Håller på änglarna! Änglarna är bäst, änglarna, änglarna, änglarna! Fortfarande 2-0 till Blåvitt, det är inte hänt så mycket sedan dess. Den andra halvlek, 56 minuter har gått på andra halvlek. Vi hörs när det blir mål eller något, peace. Fortfarande 1-0, 2-0 till Blåvitt, det är så jävla gött, premiärseger förmodligen. Jag uppdaterar så fort det blir mål, peace. Ja, då var matchen färdig mellan Blåvitt och AIK. Det är så jävla premiärseger, vi spelade bra, hyfsat. Men det kan bli fortsättning, bli bättre. Jag var jävligt nöjd med den här matchen. Så här kan vi spela hela tiden, så blir det guld! Men AIK hade bra till och från vissa lägen, inget mer att säga om det liksom. De hade sina chanser att göra 1-2 till, alltså de hade sina chanser att sätta sina läger liksom. Men de fick inte till det riktigt i passningsspelet, i det
till det sista liksom. Så de förtjänar inte vinna enligt mig. Som sagt, vi hörs i nästa video. Glöm inte likea, prenumerera och glöm inte notisklockan för kommande video som sagt. Vi hörs i nästa video. Peace. Vänta.